Ja, allihop, det här är Frankie och idag är det den 12 februari, vilket skulle ha varit Joe Devers födelsedag om han inte hade tyvärr gått bort för ett par år sedan. Joe Dever, för er som inte vet, är författaren av Ensamma vargen-böckerna och jag tänkte börja en genomspelning av den första av de här böckerna, Flykt från mörkret. Det här är den nya utgåvan från relativt nyligen, ska vi se. Den här gavs ut 2014. Men ursprungligen så gavs de här ut på 80-talet. På engelska ursprungligen givetvis, men även väldigt populära även här i Sverige. Och jag tänkte att vi skulle börja gå igenom den här boken tillsammans. Så här börjar det. I landet Sommerlund, långt i norr, har man sedan århundraden tillbaka för sed att skicka de mest begåvade flickorna och pojkarna till Kajklostret den dag de fyller 7 år. Där tränas barnen i sina ädla ättlingars olika discipliner och kunskaper. Kajordens krigare är mästare inom sitt gebit. Trots träningens prövningar älskas och vördas kajmästarna av sina elever. De gör så därför att en dag kommer också de att bemästra kajdisciplinerna. Den dagen kommer de med stolthet kunna återvända hem, rustade till kropp och själ att hjälpa till med försvaret av hem och härd. Mörkermästarna bortom de västra Dunkragbergen är ett ständigt hot. Krigets fasor kan bryta ut igen. I gamla tider, under den svarta månens tidevarv, förde mörkermästarna krig mot Sommerlund. Det var en lång, bitter konflikt, en kraftmätning där sommerländningarna till sist segrade efter det stora slaget vid Makenklyftan. Kung Ulnar den första av Sommerlund, själv en begåvad kajmästare, tillsammans med bundsförvanter från Durenar, krossade mörkermästarnas armé och drev monstren ned i avgrunden. Vashna, den mäktigaste av alla mörkermästare, dräptes av kung Ulnar den första. Ulnars svärd, sommarsvärd, solens klinga, betvingade mörkret. Sedan dess har mörkermästarna svurit att hämnas sin fallne gigant. Deras hat riktas mot Sommerlund och ätten Ulnar. Denna dag är Femarn, vårdagsjämning, den första dagen av det nya året. Enligt gammal tradition samlas alla kaj till Kajklostret för att vid Dunkragbergens fot svära trohet till solguden Kaj och det sommerländska huset Ulnars ättelinje. Många kajvandrare och andra utsända har kommit långväga ifrån för att delta i festligheterna denna dag. Ditt namn är Tysta Vargen, en lärling från klostret. Du gavs detta namn av din kajmästare samma dag som du klev innanför klostrets portar. Du är en del av en ädel orden. Detta blir det 8:e året du deltar i Femarnfesten. Du är fortfarande lika stolt och uppsluppen idag som den första dagen då du anlände klostret från din hemby Dage, för lite längre tillbaka sedan än halva din livstid. De senaste dagarna har varit en spännande tid för dig och dina studiekamrater. Vandrarna har återberättat sina historier om vunna strider och genomförda uppdrag i fjärran länder. Alla kaj är fyllda av glädje och förväntan inför det nya året. Att det ska bli ett år då ert hemland blomstrar under en fortsatt säker fred. Klostret är fullt av liv och rörelse. Förberedelserna för Femarnfesten pågår för fullt. För dig och dina kamrater är rutinen dock densamma. Dagen fylls av träning och utbildning, även om du har svårare att koncentrera dig just idag när din kajmästare Stjärneld undervisar om Sisterlands geografi. Tysta vargen! Ryter Stjärneld och väcker dig ur en dagdröm. Kanske vill du vara så vänlig och upplysa oss andra om Vildlandens främsta kuststad. Du tvekar, finner inga ord. Ditt huvud känns helt tomt på kunskap då du överrumplades av din lärares oväntade fråga. Som jag misstänkte, Stjärneld skakar missnöjt på sitt kloka huvud. Det är inte första gången jag behövt påkalla din uppmärksamhet. Kanske kan ett disciplinstraff skärpa din framtida koncentration. Stjärneld plockar fram ett guldmynt ur en ficka ur sin klädnad och studerar det några ögonblick.
så säger han: jag låter slumpen avgöra ditt öde. Han kastar upp guldmyntet i luften, fångar kvickt in det och gömmer det mot baksidan av sin hand. Medan han med ett milt leende studerar det nyslagna myntet, präglat med kung Ulnars den femtes profilbild i relief, säger han: ja, en timmes extra vapenträning för dig. Imorgon bitti, en timme före gryningen, infinn dig på träningsplatsen, fullt utrustad och redo, förstått? Ja, mäster, säger du underdånigt. En klocka slår tre slag, utifrån korridoren till klassrummet. Lektionen är över. Du trycker ner dina böcker i ryggsäcken och är på väg att lämna rummet när Stjärneld hejdar dig. Var punktlig, tysta vargen, säger han. Annars får du tillbringa Femaren som vedsamlare. Kommer du för sent blir det ingen fest för dig. Hotet att missa Femaren går hem. Du sväljer hårt, nervöst och mumlar ett generat: ja, mäster, jag ska komma i tid. Och där har vi inledningen. Lite så här grundläggande regler och saker vi behöver ta tag i innan själva spelet startar. Vi behöver fylla i vårt handlingsblad med våra grundegenskaper. Först och främst, så jag använder den engelska versionen som finns tillgänglig på Project Aon, aon.org. Först och främst så ska vi ha vår combat skill, hur bra vi är på att slåss helt enkelt. För att få fram det så slår vi en, antingen så finns det en slumptabell i boken som man kan använda, eller så kan man slå en 10-sidig tärning, vilket är det jag tänker göra. Och då ska man ta tärningsslaget plus 10 för att se hur mycket, hur bra vårt stridsvärde är från början. Och vi landar på 17. Inte illa alls faktiskt. Så base combat skill 17. Sen ska vi ha uthållighet eller endurance point som det heter här. Och det är precis samma sak. Vi slår en tärning fast lägger till 20 i det här fallet. Och vi landar på 7 igen. Lucky number 7. Och då fyller vi alltså i 27. Och vi har också även tillgång till 27, så vi ligger på 100%. Sen har jag redan fyllt i kajdisciplinen. Man får välja 5 stycken specialförmågor. Jag har spelat igenom de här böckerna tidigare, så jag har lite koll på vad det är man kan behöva. Och eftersom vi fick ganska bra combat skill så behöver jag inte gardera mig på den sista, utan vi kan ta någon av dem som jag hade funderat på annars. Och det är djurvän. Annars hade det varit bra att ha mental stöt för att bygga på sina förmågor lite bättre. Detta är vad vi börjar med. Vi börjar också med lite pengar. Det är samma sak där. 10 plus en tärning. 10 plus en tärning för pengarna. Jag har tur med tärningen nu. 8. Så vi börjar med 18 pengar. Och vi har också en karta. Det är vad vi har med i starten. Så, där har vi hela vår start. Så där är vi redo att köra igång med äventyret. Och vi börjar på paragraf eller sektion 1. Innan du gick till sängs föregående kväll ställde du en liten mekanisk klocka på nattduksbordet. Det spröda ljudet av bjällror väcker dig nu ur din sömn. Sovsalen du delar med andra kainvigda är mörk. Du tänder ett stearinljus och i det snåla ljusskenet klär du dig snabbt och tyst i din gröna tunika och kajordens kappa. Du har bestämt dig för att inte bli sen till det avtalade mötet med mäster Stjärneld. Du vet vilket straff som väntar dig om du försover dig. Det är inget du vill riskera i onödan. Innan du lämnar sovsalen justerar du den tunga ryggsäcken, drar åt bältet och ger de andra sovande en sista blick. Så lämnar du rummet genom den norra utgången som leder direkt till träningsgården. Mäster Stjärneld väntar redan på dig. Han är dagen till ära, det är ju Femaren, klädd i ceremoniella kläder. I det tidiga gryningsljuset ser du denne formidable mästare av kamp och disciplin stå bredvid ett vapenställ.
Han nickar en kort hälsning till dig och ber dig välja ett vapen. Det är träningsvapen, solida trävapen av sommerländsk ek. Du väljer ett träsvärd och intar din position mitt emot honom, redo att börja. Strider sker inte alltid i dagsljus och god sikt, tysta vargen, säger Stjärneld och väljer en träyxa från vapenstället. Denna tidiga morgon kommer att skärpa dina sinnen. Synd att detsamma inte kan sägas om din uppmärksamhet i klassrummet. Mäster Stjärneld leder dig tålmodigt genom några vapenövningar. Han visar dig de bästa knepen för att parera, blockera och slå tillbaka med största möjliga verkan. En halvtimme senare är du både utmattad och genomsvettig, trots den tidiga kalla morgonen. Mäster Stjärneld visar inte minsta tecken till trötthet, trots den höga träningstakten. Bra jobbat, tysta vargen, säger han. Ställ tillbaka ditt vapen och vila en stund. Det verkar som att dina tillkortakommanden under lektionstid uppvägs av din naturliga fallenhet med vapen. Du är mycket lovande. Om du bara visar samma flit med andra studier kan du kanske även bli en kajmästare så småningom. Du tackar mäster Stjärneld för hans beröm och goda råd. Han ger aldrig några oförtjänta komplimanger. Hans nöjda uppsyn får dig att bestämma dig. Från och med nu ska du vara både flitig och uppmärksam under lektionstid. Du ställer tillbaka träsvärdet och hänger av en flaska vatten från en krok bredvid vapenstället. Alldeles som du lutar huvudet tillbaka för en första klunk välbehövligt kallt vatten börjar klostrets klockor att larma. Kajklostret är under attack. Ishir förbarmos, mäster Stjärneld stirrar mot den västra horisonten. Du följer hans blick. Horisonten mörknar allt mer för varje ögonblick som går. Först är det svårt att urskilja detaljer i skumrasket, men sen ser du hur någonting rör sig i Ebenholtsmörkret. Ett ogenomträngligt kolsvart moln av hundratals bevingade varelser kommer allt närmare. Kran! Flämtar mäster Stjärneld. Må Kai bevara oss! Klostrets ödesmättade varningsklockor har väckt alla. Kajmästare och andra kaj av lägre rang rusar ut på gården. De flesta saknar rustning, men alla är beväpnade och redo att försvara er högborg mot den stundande attacken. Den första vågen av bevingade kran sveper ner från den mörka himlen. Då de tjutande närmar sig klostrets portar ser du giaker, vildsinta humanoida monster som utgör stommen i mörkermästarnas väldiga arméer, rida på svartvingarnas läderartade ryggar. Giaker må vara små och dumma, men deras stora antal uppväger med råge alla deras brister. Klostrets portar står fortfarande halvöppna. I samma ögonblick som de första kran sveper ner över gården hoppar deras last av giaker av och rusar mot porten. De tänker hålla dörrarna öppna för resten av fienden till vilket pris som helst. Tysta vargen, följ mig, beordrar mäster Stjärneld medan han vänder sig om och snabbt rusar mot portvaktens torn. Och här kommer vårt första val. Om du väljer att omedelbart lyda mäster Stjärnelds order, gå vidare till 392. Om du väljer att först beväpna dig med ett vapen från vapenstället innan du följer efter, gå vidare till 497. Och här känns det för min del, det känns som att det kan vara läge att beväpna sig, så vi går till 497. 497. Du sveper med ögonen över raden av vapen i sina respektive hållare. De är som följer. Dolk, stridsklubba, kortsvärd, stridshammare, kortsvärd, igen. Långsvärd, yxa, långsvärd, bredsvärd, yxa. Du försöker välja ett lämpligt vapen men tvekar och kan inte bestämma dig. Plötsligt ropar mäster Stjärneld irriterat. Tysta vargen, följ mig, nu! Och nu, välj en siffra från slumptalstabellen. Eller i det här fallet slå en tärning, vilket är vad jag har tänkt göra istället för det. Så vi slår en tärning och landar på 7. 7 är ett långsvärd. Du plockar snabbt åt dig detta vapen och skyndar till mäster Stjärnelds sida, ivrig att följa hans bryska uppmaning. Gå vidare till 58. Så vi tar och lägger till ett långsvärd till våra vapen här.
There we go. Du springer så snabbt du kan för att hinna ikapp Mr. Stjärneld som rusar mot klosters stora portar. Samtidigt som han springer hakar han loss en dubbelyxa från bältet med sin högra hand och drar ett svärd ur baljan med sin vänstra. Så, med berått mod, kastar han sig över en grupp gäker som störtar in genom de halvöppna portarna. Ett virvar av dödliga hugg går Mr. Stjärneld till attack. Ett våldsamt yxhugg klyver den första gäkens fula grå ansikte i två delar. Från käken till pannan. Gäken faller baklänges och slår tungt i marken. Svart blod stänker upp i en kaskad från hans ansikte. Stjärneld går till förnyad attack med ett stridstjut. För Sommerlund och Kai! Han följer upp sin attack med en storm av svärdshugg mot de tre gäkerna strax bakom sin nu döde ledare. Mäster Stjärnelds svärdshugg separerar deras huvuden från deras kroppar. Gäkerna är döda innan de slår i marken. Respiten från striden blir dock kortvarig. Ögonblicket senare rusar ett dussin nya gäker fram, ivriga att övermanna din kajmästare i kraft av sitt överlägsna antal. En av gäkerna bär ett långt spjut. Han störtar ut ur gruppen av sina fränder och rusar mot dig. Gäken försöker med alla tillbud stående medel hindra dig från att ge dig in i striden vid din mästares sida. Du hugger mot monstrets huvud men inte snabbt nog för att träffa varelsen. Gäken duckar och sveper ut med spjutskaftet i en vid båge. Han träffar ditt vänstra knä och slår omkull dig. Du förlorar en uthållighetspoäng. Så vi går ner till 26 där. Du lyckas behålla kontrollen på ditt vapen, men innan du har hunnit komma på fötter pressar gäken närmre och höjer sitt spjut. Han tänker spetsa dig mot marken. Slumpa fram ett nummer från slumptalstabellen, eller i det här fallet slå en tärning. 5. Gå vidare till 117. Har vi här. Gäken hugger. Du lyckas med knapp nöd rulla undan. Du var en hårsmån från att bli spetsad. Du tappar ditt vapen under rörelsen men lyckas undvika dödligt sår. Du är dock inte helt oskadd. Spjutspetsen sliter upp ett långt, blödande men grunt sår i din axel. Du förlorar en uthållighetspoäng. Vi går ner igen. Mäster Stjärneld känner med ens att du är i fara. Han drar sitt svärd och i samma rörelse kastar han vapnet gällt först till dig. Du fångar in det och lyckas parera Gjärkens spjutstöt än en gång. Monstret vrålar av ursinne och kastar sig över dig i en våldsam attack. Och nu kommer vår första strid mot Gjärk med stridsvärd 14 och uthållighet 12. Strider fungerar på det viset att man jämför våra värden med hjälp av den här stridstabellen. Och Gäken har stridsvärde 14 och själv har ju stridsvärde 17. Det vill säga jag ligger på plus 3. Då tittar man i tabellen här med plus 3, slår tärningen och ser helt enkelt vad som händer. Så. 7, det är definitivt bra. Jag slår högt idag. Plus 3 och 7. Fienden förlorar 12 uthållighetspoäng. Jag förlorar 0. Och Gäken hade 12 uthållighetspoäng så jag dödade den med ett hugg. Väldigt nice. Och vinnerstriden går vidare till 535. 535. Du kör ner svärdet i ditt bälte och rusar fram till låsspaken av järn i muren. Du har svårt att stå upp, dina hjärtslag dunkar i dina tinningar. Det är första gången du har dödat någon. Men även om du var snabb och skicklig kan du inte låta bli att känna obehag. Samtidigt känner du en sprittande glädje i kroppen som om du inte kan bestämma dig för om erfarenheten var motbjudande eller hänförande. Du stapplar mot klostermuren och drar järnspaken mot dig. Omedelbart börjar de tunga portarna stängas igen.
Flera döda geaker blir smosade och lemlästade när de två portarna går igen, men nu är portarna säkrade. Väl kämpat, tysta vargen, säger Mr. Stjärneld medan han går mot dig. Men du hör honom knappt för dunkandet i ditt huvud. Chocken efter din första strid sjunker gradvis undan. Mr. Stjärneld prisar ditt mod än en gång och pekar sedan mot klostrets högsta torn. Det magnifika tornet kallas Soltornet. Där ryms kajmästarnas lektionssalar. Tornets övervåning tillhör stormästare Mordklinga. Tysta vargen, säger Mäster Stjärneld och pekar upp mot det höga tornet. Jag måste be dig utföra ett mycket viktigt uppdrag. Titta upp där mot tornet, mot dess taknock. Säg mig, vad ser du där uppe? Du lyder Mäster Stjärnelds östenskan och tittar upp mot soltornet. Trots det onaturliga mörker som sänkt sig över klostret och trots det oräkneliga kran- och slanbästar som täcker himlen som ett svart moln, ser du tydligt vad Mäster Stjärneld pekat mot. Det är en stor ädelstensliknande kristall i en hållare i slutet av ett hög spira från runbeslaget stål. Jag ser kristallfyren, mäster, säger du. Precis så, säger Mäster Stjärneld och nickar. Jag måste be dig att ta dig upp till kristallspiran och tända kristallfyren. Ta dig längst upp till tornet och aktivera den. Kristallens ljus skickar då en varning som når hela vägen till kung Ulnar i Holmgård. En varning att mörkermästare Sagarna har inlett sin attack. Förstår du? Ja, mäster. Plötsligt sveper en andra våg av bevingade monster ner mot klostret. De är mycket större än svartvingarna från den första anfallsvågen. Under monstrens magar hänger stora, kraftiga nät. Tungt rustade geaker gör sitt bästa för att hålla sig fast vid nätmaskorna. Slanbästar, den fördömde Sagarna. Så det är så här han har tänkt genomföra sin attack. En av de väldiga slanbästarna sveper ner tätt ut med marken nära träningsgården. Den kåpklädde ryttaren lösgör genast nätet och en enhet välrustade geaker tar mark innanför klostermurarna. Flera av dem krossas i fallet, men större delen av enheten överlever och skär sig snabbt loss från näten. Så snart de befriat sig går de omedelbart till angrepp mot första bästa mål. Gå, tysta vargen, säger Mäster Stjärneld och biter ihop, redo för fiendens angrepp. Spring, aktivera kristallfyren! Mäster Stjärneld störtar iväg mot träningsgården för att möta fienden man mot man och lämna dig ensam i det olycksbådande mörkret. Du ser dig om och försöker hitta den snabbaste vägen upp till soltornet. Den stora porten vid tornets bas borde redan ha stängts och reglats från insidan för att hejda fienden från att nå in i tornet. Du måste hitta en annan väg in. Det finns flera dörrar mot klostersalarna, men alla dörrar utom en är nu stängda. Den ännu öppna dörren finns i slutet av en bred granitramp. Genom den så når man så småningom in till kajmästarnas kammare, till denna lärares privata boningar. Du beslutar dig för att nå klostrets innandömen via denna väg och skyndar iväg mot granitrampen. Nät med geaker börjar släppas mot marken i allt raskare takt från ett flertal slandbästar. Två gånger är du nära att krossas under fallande geaker när du skyndar dig över den stora träningsgården på väg mot rampen. Ett av lastnäten lösgörs för tidigt och landar rätt på granitrampen. Alla geaker utom en tursam överlevare krossas av fallet. Den överlevande kommer dock snart till sans och skär sig ut från nätet. När du rusar upp för granitrampen kliver greaken ut från virvaret av rådbråkade groppar och sönderskuret nät. Blod sköljer ut med rampen. När han ser dig komma mot honom går han omedelbart till attack med sin sågtandade kroksabel. Så, nu är det strid igen mot en geak stridsvärde 14, uthålligt 13. Geaken är fortfarande omtumlad men har drivits till bärsärk och känner ingen smärta. Alla skador han ådrar sig under de första två stridsrundorna halveras därför. Så, då gäller det att se om vi faktiskt lyckas klara av den här striden. Och precis som med den förra striden så är vår stridsratio är plus 3. Men vi har bara halva. Där hade vi en sexa, vilket innebär att fienden tar 6 skada. Nej, jag tittar på fel där. 11, men halveras.
avrundat neråt, så han tar bara 5 skada tyvärr. Vilket innebär att från hans 13 har han 8 kvar. Jag tar dock ingen skada själv, lyckligtvis. Andra stridsrundan är en 9. That's pretty good. Det är 8 och det var precis så mycket han hade kvar, så det räckte faktiskt. Så vi klarade den här striden utan några svårigheter. Och går därmed vidare till 246. Du hoppar över den döde geaken och springer vidare mot rampen. Flera av dina klasskamrater bygger en barrikad framför dörrarna till kajmästarnas stora sal. Du hör dem jubla när de ser dig. De bevittnade din strid mot geakerna och gratulationerna regnar över dig där du banar dig fram. Du är så inställd på att utföra ditt uppdrag att du inte ens sakta ner, men du uppmanar dina vänner att slutföra sitt arbete när du springer förbi dem på väg in i kajmästarnas hall. Denna del av klostret inhyser personliga kammare och bibliotek för kajmästarna, kajordens lärare. Hallen brukar vara osmyckad, men idag när det är Femarn har den dekorerats med stridsbaner och kajordens olika vapensköldar och insignier. Du kan inte undgå att bli lätt distraherad av alla färgglada vepor och banerer och kolliderar nästan med en kajmästare på väg till barrikaden. Det är mäster Snabbuggla, en lärare för särskilt tankens förmågor och krafter. Var modig nu, tysta vargen, säger han. Plikten kallar på dig utomhus denna dag. Du måste övervinna din egen fruktan. Var stolt över vem du är och vad du är. Han har misstagit sig och tror att du flyr från striden som rasar utanför. Du svarar honom. Jag ber om ursäkt, mäster Snabbuggla. Jag är inte rädd för att göra min plikt. Jag har order av mäster Stjärneld att ta mig fram till solens torn och där aktivera kristallfyren. Snabbuggla smackar bistert med tungan mot gommen. Men ens känner du en varm hand kring ditt sinne. Han använder sina mentala förmågor för att ta reda på om du talar sanning eller inte. Så ler han svagt, bara ett ögonblick. Den vägen, säger han och pekar mot en avlägsen dörr. Skynda dig, aktivera kristallfyren. Spill ingen tid, misslyckas inte. Du skyndar dig vidare mot den utpekade dörren genom en smal passage kantad av ekskåp från golv till tak. Du känner igen denna del av byggnaden. Ett lager för möbler och annan utrustning som plockas fram inför möten och audienser i kajmästarnas sal. Om du stannar och söker igenom skåpen, gå till 175, eller om du skyndar dig vidare utan att stanna, fortsätt till 74. Det känns lite dumt att stanna och söka igenom grejer när vi är under attack, så vi går till 74. 74. I slutet av den smala gången passerar du genom ett rad förrum innan du når kajmästarnas kök. Kockarna har förberett Femarnfestens bankett. Bord och arbetsytor är översållade av maträtter och vinamforor. Eldstäderna dånar av eld och glöd. Efter träningsgårdens frostiga kyla känns köket hett som en bastu. Du har knappt tagit ett dussin steg in i köksregionen när en våldsam explosion kastar splitter och krossat glas omkring sig. Alla som hinner och kan kasta sig i skydd under bord och bänkar undan det dödliga glasregnet när kökstakets glasmålning störtar in. Fienden har landat på taket. Geaker håller nu på att krossa takfönstren i ett försök att hitta en väg in i kajmästarnas rum. Du grabbar tag i en silverbricka som du sedan håller över huvudet som skydd mot regnet av krossat glas medan du rusar mot en stor ekdörr på kökets bortre sida. Silverbrickan skyddar dig mot allvarligare skador, men en skarp glasskärva borrar sig in i knogarna på din vänstra hand. Du förlorar en uthållighetspoäng. Du skriker högt av häpnad och smärta. Du lyckas nå dörren, pressar upp den och springer vidare genom nästa korridor. I ett hörn av korridoren stirrar du till och drar med ett knappt återhållet skrik glasskärvan ur dina knogar. Därefter river du en smal tygremsa från din kajmantelsfäll som du sedan förbinder din blödande hand med innan du fortsätter. Du känner väl till denna korridor. Den leder till din sovsal. I slutet av korridoren finns 2 dörrar. En dörr leder vidare till en gång som knyter samman sovsalarna
till denna, med denna del av klostret. Den andra dörren leder vidare ut till träningsgården. Om du väljer dörren mot sovsalarna går vidare till 333. Om du väljer dörren mot träningsgården går till 374. Vi vill väl inte tillbaka ut utan det är till sovsalarna skulle jag tro. 333. 333. Du öppnar dörren och kliver in i en korridor med välvt tak. Fem andra Kai skyndar förbi dig med vapnen dragna och redo, alla ivriga att sälla sig till striden nära Kai-mästarnas sal. Du kliver åt sidan och låter dem passera. Alldeles som de rusar förbi dig varnar du dem. Strider har brutit ut också nära Kai-mästarnas kök. De tackar för varningen och sveper sina kappor tätare omkring sig då de skyndar iväg. Korridoren leder dig vidare till en korsning där du kan svänga mot Kai-klostrets rustkammare. Rakt framför dig är dörren till din sovsal. Om du vill besöka din sovsal, fortsätt till 192. Svänger du vänster och skyndar mot rustkammaren, går vidare till 15. Jag tror att det är just rustkammaren som vi vill sikta mot. Det känns onödigt att springa till sovsalen. Korridoren kommer strax att krökas åt höger då du hör stridslarm en bit bort. Du drar ditt vapen och kikar försiktigt runt hörnet, orolig för vad som väntar där. I bortre änden av korridoren nära rustkammarens dörrar ser du en kajinvigd vän, Snöhök. Facklorna på väggen har slocknat och korridoren är skum, men du är övertygad om att det är din vän. Hans kritvita hår och albinohy lyser upp i skumrasket tack vare ett svagt ljus genom ett krossat fönster. Snöhök kämpar mot en av de anfallande geakerna. Liken efter två geaker, båda dödade av din vän, ligger i närheten. Geaken slår svärdhjältet i Snöhöks panna och drar blod. Till din fasa ramlar Snöhök bakåt, förblindad av blodet som forsar från pannan. Han rullar undan, men när ryggen slår mot rustkammarens dörr skrockar geaken elakt. Monstret höjer sitt svärd för ett sista dödligt hugg. Om du har en yxa, gå vidare till 166. Om du inte har en yxa, gå vidare på 477. Och vi har tyvärr ingen yxa. 477 it is. Känns som att det bådar illa för Snöhök här. 477. Du drar ditt vapen och rusar huvudstupa in i gången, vilt skrikande. Den överraskade geaken vänder sig hastigt om. Dessa varelser har utmärkt mörkersyn och när han ser dig storma fram med vapnet i högsta hugg drar han sitt svärd och gör dig redo att blockera ditt anfall. Geak, smörd stridsvärde 13, uthållighet 12. Vilket innebär att stridsration är nu på plus 4 men det gör ingen skillnad för resultatet. Men uthållighet 12. Så jag, ja, kolla. 9. Vi slår bra idag. 9 är definitivt till gott om ja, utan problem tillräckligt för att döda den i ett hugg. Väldigt nice. Vi vinner striden och går vidare till 274. Du kliver förbi de döda geakerna och närmar dig försiktigt din skadade vän, orolig att hans sår ska visa sig dödligt. Lyckligtvis gav han först intryck av att vara mer skadad än vad han faktiskt är. Snart har Snöhök lyckats hejda blodflödet med sitt eget kajhelande. Du har alltid slagit bättre än alla andra, säger han och ler stort medan du försiktigt torkar blodet ur hans ansikte och ögon med din kappa. Det var tur för dig, säger du, att jag hade extra träning just denna morgon. Tack min vän, säger Snöhög. Du räddade mig. Jag hoppas att jag ändå ska kunna återgälda skulden. Men nu måste jag sälla mig till striden. Geakerna finns överallt. Jag är rädd att klostret snart kommer falla. Tillsammans, du och jag, ska vi slåss som vapenbröder. Som sanna kajriddare. Du förklarar för Snöhög att du har ett mycket viktigt uppdrag på order av Mäster Stjärneld. Men att du så snart uppdraget är slutfört ska söka upp honom på slagfältet och sälla dig till striden vid hans sida. Kai vare med dig, tysta vargen, ropar han i över axeln då han skyndar iväg, ivrigt att kasta sig in i striden. Kai vare med oss alla en dag som denna, svarar du.
Därpå gör du en snabb honör och följer din modige vän med blicken till han försvunnit ur sikte. Du känner dig allt mer illa till mods för varje steg du tar när du återvänder mot rustkammarens dörr, skjuter upp den och kliver in. Och vidare till 447. 447. De flesta vapen som brukar förvaras i Kais rustkammare har redan plockats ut av dina vapenbröder. Allt som nu återstår är en dolk, en stridshammare, ett svärd, ett spjut och en stav. Om du vill ta ett eller två av dessa vapen, skriv ner dem på ditt handlingsblad. Kom ihåg att du dock bara kan bära två vapen åt gången. Så det känns ju ganska vettigt att ta ett vapen till. Eftersom vi redan har ett långsvärd så kan det väl passa med ett lite längre spjut. Och sen går vi vidare till 93. Du lämnar rustkammaren bakom en dörr som leder dig vidare till bottenvåningen till ett av porttornen. Du hoppar skansverket och att dess befästa bröstvärn som skyddar huvudporten ännu inte faller till fiendens händer, utan att du kan använda detta bröstvärn för att nå det andra porttornet. Din plan är att via det andra porttornet nå de anslutande stallarna och du hoppas därifrån kunna ta dig vidare till soltornet. Du vet att en stenportal förbinder stallarna med soltornet. Kajmästare, ibland de stormästare Mordklinga själv, använder ofta denna väg när de behöver en häst för sina fjärranresor. En bred spiraltrappa av sten löper upp mot toppen av det första tornet. Medan du kliver upp för trappan får de allt fler och högre dundrande explosionerna stentrappan under dig att skaka oroväckande. När du till sist lyckats klättra till toppen av spiraltrappan upptäcker du att tornets utkikspost är helt rökfylld. En död skansvakts kropp ligger livlös på stengolvet. En svart skaftad pil har borrat sig in i hans skalle som har blivit skjuten rakt uppifrån. Han har fallit ihop in till en stege som via en fallucka leder upp till tornets tak. Du kan knappt se genom den stickande röken men lyckas få en skymt av något mörkt som rör sig vid stegens slut. Du tvekar inte en sekund trots att dina ögon tåras av röken. Det är en geak. Denna dödliga fiende måste ha lansats uppe på taket och kämpat sig in i tornet genom den smala falluckan. När han rör sig neråt inser du att han inte är ensam. Flera andra geaker skyndar på honom uppifrån taket. På den högra sida leder ett valv vidare till det välbefästa bröstvärnet. I slutet av denna passage finns en dörr till det andra tornet. Sparkar du undan stegen så att den faller omkull går till 409. Om du väljer att inte sparka undan stegen kan du istället fly undan röken och de annalkande geakerna genom att snabbt ta dig till bröstvärnet. Fortsätt till 45. Det känns som en bra idé att undvika att de följer efter så sparka undan stegen. 409. 409. Du ger stegen en hård spark. Det grå trävirket splittras och stegen slungas åt sidan. Ovanför skriker geakerna högt av överraskning när de handlöst tumlar ner i rummet. De slår i golvet med en brakande duns. Två av geakerna dödas omedelbart av fallet. Den tredje blöder ymnigt och är knappt vid medvetande. Innan monstret hinner återhämta sig bryter hans nacke med ett stenhårt slag. En pil slår darrande in i golvet alldeles bredvid dig. Du tittar upp och genom röken ser du en geakisk bågskytt vid den öppna takluckan. Geaken svär högt, drar en ny pil ur sitt koger och spänner bågen. Innan han hunnit sikta in sig har du flytt från rummet till bröstvärnet. Gå vidare till 358. 358. Golvet skakar under dina fötter. Takgips regnar omkring dig. Du rusar vidare genom det dammiga skumma rummet ut över skansverket på väg mot det andra porttornet. I samma ögonblick du pressar upp torndörren hejdar du dina steg inför en fasansfull syn. En väldig explosion har slitit upp ett stort hål i tornets murar. Tre döda kajväktare ligger nära vid, av allt döma fångade av explosionen. De ser ut att ha dödats av splitter. Två geaker hukar sig vid de döda kropparna och är i färd med att lemlästa dem över höga skratt och rop med långa böjda sågtandade dolkar. Du grips av en plötslig oresonlig vrede vid denna åsyn, drar ditt vapen och störtar fram mot geakerna.
Tack vare din snabbhet och ditt våldsamma överraskningsanfall får du plus 2 på stridsvärde under hela denna strid. De här gäkarna har stridsvärde 14 och uthållighet 15. Men eftersom vi nu har plus 2 så innebär det att vi ligger på 19 mot deras 14. Så vi ligger på hela plus 5. Så vi ligger på en ny tabell. Börjar dåligt dock, tyvärr. De förlorar 6 uthållighetspoäng och har 9 kvar, men vi förlorar också 4. Så nere på 20. Kom igen! 2, fortfarande dåligt. De förlorar 7 av sina, vad hade de kvar nu? De hade 9. Då har de 2 kvar, men vi förlorar 3 igen, nere på 17. Och det var bättre. 6, där tror jag att vi klarar oss utan skador och besegrar dem. Men vi tog en hel del däng. Tyvärr. Men vi vinner striden och går vidare till 258. 258. Genom det gapande hålet i tornets vägg ser du ännu en våg av kran och geaker avancera mot klostret från väster. Du får bara en snabb skymt av dem genom den böljande röken som nu är mycket tätare än tidigare. Alla de små eldsvårdor som uppstått under striden är nu förenade. Klostrets hela nordvästra del står i ljusan låga och sveper in området i nästan ogenomtränglig rök. Din mage vänder sig vid åsynen av denna massiva förstörelse, men du biter ihop. Mäster Stjärnsälds uppdrag måste slutföras. Inget kan få dig att svika din uppgift. Men det är inte utan oro och fasa du skyndar ner för torntrappan och vidare genom passagen som förenar tornen med Kajklostrets stallar. Den järnbeslagna stallporten är stängd. Trävirket pyr med svaga vita rökstänglar och dörrhandtagen är glötheta när du försöker gripa tag i dem. Du drar undan dina händer i sista stund och undgår att bränna dig. Istället sveper du kappan omkring dig och isolerar dina händer med tyg. Du drar ett djupt andetag och håller andan. Så sliter du snabbt upp dörrarna och störtar in i det brinnande stallet. Elden har redan ätit sig genom stalltaket och brinnande rasmassor regnar omkring dig. Här finns flera spiltor för hästar, men lyckligtvis är de tomma. Hästarna måste redan ha flytt eller förts undan. Du ser de stora dubbeldörrarna som lider vidare till träningsgården stå vidöppna. Plötsligt hör du kräckslagna gnäggandet inifrån stallet. Du upptäcker 2 hästar som verkar ha glömts bort i kaoset. Du lyckas ta dig mellan brinnande höbalar och regnet av glöd från det knakande taket och befriar den första hästen. När du närmar dig den andra hästens spilta skymtar du något som får en våg av hopplöshet att svepa över dig. Brinnande bråte har rasat samman och blockerar utgången mot soltornet. Det är omöjligt att ta sig förbi den brinnande barrikaden. Genom hålet i taket, mellan moln av förbisvepande rök, ser du en våldsam strid uppe på soltornets tak, precis vid kristallfyrens sockel. En ensam kajriddare håller undan en våg av fiender som har lansats från luften och svartvingar. Kajriddaren kommer inte att kunna hålla ut mycket längre. Du måste snabbt hitta en annan väg till tornet. Efter att ha befriat den andra hästen skyndar du vidare. Med soltornets huvudport blockerad återstår bara en möjlig väg inifrån klostret. Genom kapellet i klostrets nordöstra del. För att nå kapellet måste du korsa det brinnande slagfält som en gång tjänade som träningsgård och klosterpark. Alldeles som den skräckslagna hästen störtar mot utgången lyckas du kasta dig upp på dess rygg och försöker styra den under de värsta striderna utanför stallet. Fienden är oräknelig. De få kajriddare som är vid liv slåss för sin överlevnad, omsvärmad av tjutande geaker. En ensam ryttare, du, vållar oreda i geakernas led när du spränger fram genom deras skock och störtar vidare över det likbeströdda slagfältet på väg mot kapellet. De som försöker ställa sig i vägen trampas ner innan de hunnit reagera.
De som försöker ställa sig i vägen trampas ner redan innan de hunnit reagera. Du har överrumplat dem alla och lyckas nå fram till kapellet där en grupp sammanbitna kajriddare håller stånd mot konstanta angrepp. Alldeles som du glider av den löddriga hästen upptäcks du av en drakarim klädd i svart rustning. Drakarim är ett grymt och brutalt folk i mörkermästaren Sagarnas tjänst. De har anlänt klostret med fiendens tredje anfallsvåg och vållar död och förstörelse varhelst de drar fram. Han höjer ett armborst och med iskall målmedvetenhet siktar han noga in sig och trycker av. Om du har och vill använda kai-disciplinen mental attack, gå vidare till 156. Den har vi ju tyvärr inte. Om du har kai-disciplinen telekinesi och vill använda den vid detta tillfälle, fortsätt till 344. Den har vi heller inte. Så om du inte har någon av dessa discipliner eller inte vill använda någon av dem, gå till 464. Så det är vad det får bli. 464. Drakarkrigaren avlossar sitt armborst och lodet susar genom luften med dödlig precision. Välj en siffra från slumptabellen, det vill säga slå en tärning. Och vi landar på 5. Siffran är 5 till 9 och går vidare till 84. 84. Armborstlodet slår in med full kraft alldeles ovanför ditt högra öga. Kraften i skottet kastar dig bakåt över hästryggen. Du rasar i marken på gårdsplanen bland döda gäker och fallna kajriddare. Mörkret sveper in dig. Du känner ingen smärta längre. Du kämpar i tappert med stort mod som en sann kajriddare. Men tyvärr har du sällat dig till den illustra skaran av andra fallna hjältar denna kyliga feman morgon. Ditt liv och ditt äventyr är över. Det behöver inte nödvändigtvis betyda att det är där vi slutar. Vi slutar där för dagen i alla fall. Men vi kommer kunna hoppa tillbaka och fortsätta där vi var och ta det andra resultatet istället. Men detta räcker för idag. Om ni är intresserade av att skaffa den här boken själv så finns den i välsorterade bokhandlar eller på Åskfågens förlag. Där kan man beställa dem direkt. Jag rekommenderar de här böckerna starkt och skulle ni vilja se mer av de här böckerna, den här fortsättning på äventyret, så låt mig gärna veta i kommentarerna. Tack för idag!